10. 5. 4 minus. Till höger 4 plus 60. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus här. Höger 5, 50. Vänster 4. Höger 4, öppnar över lite krön och nyper något, 50. Vänster 4 minus 50. Vänster 3 plus över krön, 40. Höger 4, 200. Vilket fäste. Höger 5 minus 60. Vänster 5 plus 120. Höger 3 40. Vänster 4 minus. Till höger 5. Höger 5 här nyper 3 minus och öppnar förbi vägskäl. Halvlång över litet krön och nyper 3. Halvlång över litet krön och nyper 3. Vänster 6 50. Vänster 4 plus över krön, öppnar över lite krön, 60. Höger 5. Vänster 3 minus hinder inner, nyper 2 plus hinder inner, 50. Höger 5. Till vänster 5, 200. Vänster 6, 100. Höger 5 minus 60 och H0 höger plus i vägskäl. Höger 5 minus 60 och H0 höger plus i vägskäl. Höger plus. H0 höger plus. 50. Vänster 4, nyper 3, 60. Höger 5 minus, öppnar och nyper 4 minus. Till vänster 2 minus. Till vänster 2 minus. Ja, håll det där. Det går. Höger 5, 50. Vänster 2 plus, nyper 2. Vänster 2 plus, nyper 2. Höger 4 minus, öppnar över krön, halvlång och nyper något, 100. Öppen höger 1 i vägskäl. Öppen höger 1 i vägskäl, sten inner. Till vänster 4 över krön, 100. Vänster 4 plus över krön, höger 5 till vänster 2. Vänster 4 plus och höger 5 till vänster 2 plus, nyper. Smalt 40. Höger 4, krön 60. Höger 4 plus 50. Vänster 5 minus över krön till höger 5. Krön i vänster 2 plus, hinder inner. Till höger 5. Vänster 4 plus. Höger 2 minus över krön. Höger 2 minus här. Vänster 4 plus över krön, 60. Höger 4 minus, 80. Krön, omgående, öppen vänster 1. Krön, omgående, öppen vänster 1. Höger 2 minus, trångt. Höger 2 minus, trångt. Mål, 50. Vänster 3 över krön. Mål. Ja, det är bra. Lite tabell där.